Kvalettan, storchefen Björn Lagerberg i vänsterbanan. Marcus Walter. Lägger en lång ryck i Börnis. Björn Lagerberg vågar inte göra det för teamet är typ 500 år gammalt. De där gubbarna springer inte onödan. De har sprungit klart. De har hållit på med det här sedan 60-talet. Om Björn vill börna det upp till honom. Men vi väntar på mig och sansar det lite. 760 går. Snyggt av linen. Framhjulen i luften. Ett jättekompetent tid. Björn Lagerberg, Marcus Walter i högerbanan. Väntar vi på Marcus Walter, han är freestyle. Bägge är styr. Marcus tänker inte böja sig i första taget.